Vi är ute i stugan, jag och Jessica, och ska passa för ormar nu och ska fylla på råttgiftslagret lite grann. På några dagar har den här stora snödrivan som var här ute försvunnen när jag var här sist. Var det fullt med snö här. Det är otroligt. Otrevligt. Fastjant, otrevligt, osannolikt. Ja, här fort det går. Här fort det går. Nu ska vi ha ut råttgift och myrdosor. That's today's mission here in the stuga. All right. Och nu ska vi se om det springer några små liv här inne. De små liven. De små råttliven. Ser vi några råttor? Det är skubbarråttor här. Nej, nej, nej. Vad var det? Det var ju något ljud här. Men fan på det var en råtta. Jag tyckte det ganska långt på den då. Du ser, här är råttlort. Flera stycken. Här är råttlort. Nej, ja. Ja, hej.